Oh, man kan inte vara det. Oh, det skulle vara lite vara sådär, vara sådär. Ja, men det är inte så mycket livet. Ja, jaha! Oh, ja, det är så mycket livet. Aha, det är så mycket livet. Jag vet inte om det skulle vara med det, men det skulle vara... Aha, jag vet inte om det skulle vara med det.